Medelsvensken slänger nästan 8 kilo textilier varje år. Men det är dags att tänka om. Projektet Retextile ska skapa nya strukturer och nya affärsmöjligheter för cirkulära flöden i textilbranschen. Textilindustrin står ju inför stora utmaningar som är kopplade till både till den enorma mängden av textila fibrer som behövs och återvinningssystemen inte tillräckligt utbyggda för att kunna liksom återvinna den takten som skulle behövas för att försörja värdekedjan med fiber. Det kommer man ju runt då lite grann om man skapar affärsmöjligheter som inte bygger på att man jobbar med nya fibrer. Utan man bygger på att man säljer tjänster kanske, eller att man jobbar med samma plagg fast över hela livscykeln. Nu har Retextile öppnat dörrarna till sitt galleri i Fashion Gallery som ligger i Textile Fashion Center i Borås. Vi är lite grann ett skifte, så vi håller på att titta på liksom, vad är de nya affärerna om 5 år. Och det är alltid en utmaning det här med när det blir lite abstraktion, liksom, att vad är det vi pratar om? Och då ska man liksom få hit både liksom allt från mötesplats för konsumenter, företag tillsammans att liksom kunna möta och testa olika idéer. Och så att kunna liksom skapa affärer utan att använda mer råvara, det är ju liksom det som är hela poängen egentligen. Att vi ska inte säga nej till affärer, men vi ska göra smarta affärer. Det känns ju så viktigt att ha den här platsen just för att visa att det här är på riktigt, vi tar det på allvar. Och det är framtiden och det finns sånt potential. Och jag som är designer tycker ju verkligen att det finns en potential uttrycksmässigt och att det finns så intressanta saker att jobba med som inte är konventionella eller strömlinjeformade som mycket annat är hur man jobbar med just design och tillverkning. Dels är det ett mötesrum för oss, ett konferensrum eller en plats för oss att ta våra kunder, om man nu får kalla det så. Sen så är det också ett visningsrum, ett showroom för där vi kan visa upp de prototyper som vi har utvecklat utifrån de designstrategier som vi har tagit fram. Men också andra typer av exempel på redesignade plagg eller andra exempel som liksom stödjer cirkulär ekonomi inom textilbranschen. Och sen så är det även ett makerspace, eller ett mini-makerspace som vi kallar det. Just nu har vi 2 maskiner, en 3D-printer och en transferpress för att kunna uppdatera plagg, är tanken då. Så att man ska kunna ta sitt plagg som man har tröttnat på och få en ny design på den helt enkelt. Och att det ska vara en plats som man faktiskt kan experimentera med redesign på. Ja, det var många som lämnade invigningen med en nytryckt t-shirt. Och vad kommer nu hända i lokalerna framöver? Nästa steg är ju att använda den här miljön då till att inspirera företag till att testa det här i praktiken. Hur kan vi jobba? Hur kan vi liksom bygga ut vår affärsmodell och att inkludera de här cirkulära aspekterna för att kunna ta textilbranschen in i framtiden helt enkelt.